många timmar. Jag har suttit här i längre 7 timmar nu. Men ja, så vi ska till Kanada och spela en musikvideo. Jag är riktigt spänd. Så, men det tar ju lite tid att komma dit, så att vi får sitta här och kolla på film och äta lite mat. Och när vi kommer fram så ska vi ta en färja. Det tar en halv timme och så åker vi över till Victoria. Så vi ska vara lite fint där, ska vi filma lite. Och så det blir skitbra. Nu sitter vi i taxin. Vi har precis åkt från flygplatsen och vi är en väska kort. Min gitarr är kvar i Frankfurt. Lite sorgligt, men den kommer imorgon så det är lugnt. Men lite jobbigt sådär. Bara se till så vi hinner färjan också så att allt rullar på som vanligt. I can't afford this heart, still I am responsible if people fall apart. Believe me, I don't want to. You can stop just around that corner if you want. You can. There's the magic show in there. Lives inside this little box.